Idag är det äntligen blivit dags att åka hem till Fuller igen och kolla vem som gör den bästa burgaren här i landet. Och idag befinner vi oss i Dalarna och ska egentligen kolla vem som är bäst bakom grillen. Glöm inte att lämna en tumme upp på videon och prenumerera på kanalen om du är ny, så kör vi igång. Välkommen till Dalarna, idag ska ni hitta Sveriges bästa hamburgare. Börja tischan är på, ni kan den, jag kan den. Vi är på väg hem till Albin nu, jag blev tipsad av väldigt, väldigt, väldigt många av honom. Eller om honom, helt enkelt. Albin ska tydligen ha någon hemlig burgardressing som ska vara helt sjuk. Och ja, men det är många som säger att han är bra. Alltså väldigt många skrev till mig bara, du måste hem till Albin. Så vi är på väg hem till Albin just nu, han bor i Falun. Ska vi vara helt ärlig så tror jag att, nej men jag tror det är en rejäl pjäs som kommer bjuda på en rejäl pjäs, som jag säger så. Jag är hungrig, jag är sugen med burgare, börja tischan är på. Jag har inte så mycket mer att klaga på. Vet du vad, vi drar hem till Albin och kollar vad han går för, helt. Jag är så jävla taggad, let's go. Nej men tjena, tjena. Ja, jag är här också. Kul. Du ska också smaka lite burgare. Jag tänkte det. Ah, nice, tänkte nice. Tjena mannen, är det bra? Är det fint? Det är fint, välkomna, nice. Välkomna. Tackar, tackar, tackar. Stiger vi på här då? Bara kliva in. Det kliver in här. Det är hemliga dressinggrabben här. Jajamän, det stämmer fint. Tjena, Albin Varghav, Falun, 15 år. Fyller 16 om bara någon dag, så jag är 04. Jag tycker om att grilla burgare. Mest är grabbarna de här. Inget hjälp på med att gå ut och grilla en burgare bara sådär, men... När grabbarna är här så är det jag som står framför grillen och grillar. Okej, det här händer alltså? Jajamän. All right! Förberett och grejer. Okej, oh shit. Det är två mockos där. Och du har ju gjort en dressinggrej. Ja, det är ju hemligt recept så att man ska inte liksom... avställa sig. Nej, det kommer inte... Okej, jag kan ju berätta så här att jag träffade ju hans polare på ICA igår kväll. Och han kom fram till mig och sa att han snackade om den hemliga dressingen och att det var någon paprika-variant. Är det rätt? Det stämmer, men den är lite hetta, så jag är lite nervös. För du tycker inte om starkt när jag köper det. Alltså grejen, jag tycker om när det är en liten lätt hetta. Ja, det är lite lätt hetta. Ja. Det är inte starkt, som att du dricker mjölk eller vatten efter det, utan det är liksom hetta. Ja, okej, okay, nice. Kan jag lukta på den här? Jajamän, det är bara lukta på. Nice, nice. Ja, men det luktar bra. Det vill jag ändå säga. Kul, kul, kul. Vad är det annars du jobbar med? Det är högrev, jag ser. Ja, högrev. Sallad plockad från trädgården till och med. Okej. Ica-osten såklart, picklad rödlök, briochebröd. Och du väger ditt kött där till och med, säger jag. Ja, jag tänker jag väger första så vet jag ungefär vad jag ska utgå från, vilken storlek ungefär de ser ut. Okej. Jag kommer inte väga alla. Nej, men det här ska bli väldigt intressant och det här är... Ja, det där är tända grillen sen. Ja, okej. Ja, nice. Det är ingen gasol vi kör idag liksom. Nej, nej, det är Weber. Det är Weber. Weber kolgrill. Handskarna jag ser, det gillar jag. Jajamän, det är ingen tändvätska heller. Nej, okej. Åh, jäklar. Du, det här blir intressant. Jag tänker att jag gömmer mig lite. Jag dyker upp när resultatet är klart. Yes. Så får du bara göra din grej. Det är så fan nice. Medan vi sitter här och väntar på att början ska bli klara. De bara, men kom hit och drick lite. Alltså kolla, vem har gjort det här någonsin? Fyller på med glas och grejer och bara, som att man är, som att man ska borda liksom. Nej, det är så jävla vackert. Kan jag ta den? Ja, du, jag tar den här rackaren. Ja, gör så. Den nya. Ja, men här sitter vi och njuter så länge då. Ja. Nice, tackar, tackar. Ja, det första jag börjar med är att fixa till köttet, mäta upp det, eller ja, någorlunda. Jag tänker ungefär 90 grams burgare, dubbelpuxburgare efter. Okej, jag tänker tre burgare så att, ja, det blir sex burgare totalt. För det blir dubbelpuxburgare. Så där, då är de uppmätta, klara i alla fall. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag ska bara kolla så att de ungefär stämmer. Nej, lite stor alltså. Ja, det är fint. Så där, nu borde de vara bra alltså. Ska jag bara ta och platta ut dem och sen så att de är redo för grillningen. Jag såg ju det var många grabbar i de andra videon som körde på tändvätska. Jag tar tända upp i den här så man får lite, man får väldigt bra glödbädd i den här och sen blir det fin smak sen också. Utan tändvätska. Börja med ett papper och kolla om det tar sig. Om bara man får till glöden första lagret så borde ta sig på sen. Jo, men nu tycker jag att det börjar sitta åt glöden igen. Vi går ner och fortsätter början så går vi ut och kolla till hur det går för tändningen ett tag. Förklädet på. Ja, jag försöker bara platta ut den med handflatan och försöka få den rund och fin. Och sen gräver ut en liten grop i mitten så den inte ska dra ihop sig och bli tjock. Försöker ändå hålla en liten tjocklek på den så det blir lite köttsmak när man tar den tugga. Och att det inte går utanför bröden. Så där början är klara tror jag. Dags att förbereda för grillningen där ute. Men lite peppar, salt, nocco för det med. Ja, det tror jag allt vi behöver. Lite rapsolja också. Jo, det börjar ta sig här men inte riktigt klar för grillningen. Måste få glöden att komma upp till toppen av kolet. Så salta och krydda börjarna. Jag vet att Sampe gillar sina börjar lite extra salta så jag ska ta och ordna det för annars. Alltså. Sen peppan väntar vi på tills den är på grillen. För annars blir det bränt. Lite olivolja på de här också. Nej, rapsolja blir det. Jag kör rapsolja på början för att
det inte ska fästa lika mycket på gallret och att det inte riskerar att börja gå sönder på grillen. Och sen funderade jag först på att ta olivolja, men efter att kolla på en av Sampes videos så sa han att det fick en liten för mycket grönsaksmak över det hela, så jag valde att använda mig av rapsolja istället. Försöka få med kanterna så man får smak där ute av saltet också. Ja, Albin han håller på ett tag nu. Jag sitter och väntar ett tag, men han verkar kunna sin grej. Han snackar om att grillen måste bli lite varm och så vidare, men alltså av det jag har sett och hört lite, jag tror alltså på riktigt alltså det här kan bli grymt. Egen dressing. Och tipsar de många igen också. Ja, nu får det fan det här blir bra. Ja, jag tror på han. Så där, det blir dags för grill här. Men förberedelsen är klara nu, så nu är det bara att invänta grillen. Jag kan ta och måla pepparn så länge. Då använder jag mig av den här pepparpressen. Tar pepparn härifrån, lägger det lite grann. Har vi den lite gammalt här i, men vi tar press lite nytt också och målar lite nytt. Det är så här jag får fram min peppar i alla fall. Många använder sig av en kvarn, men jag diggar det här mer alltså. Dags att börja grilla. Jag tar det här, hälla ut det i grillen. Jag försöker hålla mig på halva grillen så jag får så varmt som möjligt. För jag ska bara grilla 6 burgare. Så att det är inte jättemycket yta jag behöver. Sådär ja. Nu ska vi bara låta gallret hettas upp lite. Under tiden ska vi ta och skrapa bort det sista igen. Och de gamla burgarna. Sådär ja. Rätt ljud i alla fall när man lägger ner början. Viktigt. Jag har ju även mygga på mig, men så ni hör inte riktigt ljudet från grillen. Men det låter väldigt fint i alla fall nu när jag lägger på början. Sådär ja. Nu ska vi bara låta få den första ytan här. Ska jag även ta och få en lite fin yta på brödet efter jag grillar början. Sådär. Tar vi på lite peppar på den här sidan. Pepparn som är precis och målade. Inte mycket. Bara en liten smaksättare på det hela. Men sen nu är det hålet i mitten lite för stort så det har varit en liten donutform på början, men det är inte meningen. Ja, jag tar förbereder osten här, öppnar den. Inte riktigt på med den ändå. Jag ska ta en till vändning innan det blir på med osten. Jag tänker då att det blir för mycket ost om man kör dubbelost på varje putt. Så jag tar en ost på varje så blir det liksom 2 ostar på början. Det känns lagom mängd. Sen är saften där riktigt fin alltså. Lite peppar på den här sidan också bara. Inte något mycket. Nu är det dags för osten. Sådär, jag passar perfekt på osten. Kommer jag rinna ner fint sen längs kanterna. Blir en fin syn för ögat. Efter vi är klara att grilla sen så går vi in och bygger burgarna. Lite mer utrymme och plats. Så tar vi grillar inne, så tar vi oss grejerna in. Och sen bygger vi ihop den där inne. Sen är det dags för en smaklig måltid hoppas jag. Jävlar vad man ser att de här burgarna är saftiga med hög fetthalt. Det tycker vi om. Ta och slänga på locket en liten stund bara så att osten tar rinna in längs kanterna. Vi vill inte få osten börja bubbla utan vi vill få den fint smält längs kanterna, så bara några sekunder till sen kör vi på bröden lite snabbt. De ska verkligen bara ner och nudda, annars blir de jävligt brända. Sådär ja. Det där ser bra ut. Så vi lägger över den på skärbrädan. Vi tar bort osten innan vi tar bort bröden bara. Ta och skrapa bort det värsta. Och nu är det dags att bara slänga på bröden och få en liten fin yta på den så att det blir lite krispigt när man sen tar en tugga. Men ska verkligen bara ner och vända alltså. Sådär, då är vi klara med grillen. Ska bara ta släcka kolen. Så där stänger spjället här. Tar vi gå in och bygga upp den här början då. Så bara ramla alltså. Han har det sen. Så där, då är det dags att bygga upp den här början. Botten. Lite av min hemliga majo här. Inte jätte, jag tänker jag ska ha majo på 2 ställen, både toppen och botten. Så att på botten tar vi lite mindre majo. Vi ska ha salladsbladen under. Tänker mig 2 salladsblad. Så där, inte för mycket grönt. Picklade rödlöken, egenjord. Rör om, vi vill låta dem på botten. Inte för mycket rödlök så det sätter för mycket smak. Toppen, brödet. Här tar vi lite mer dressing så att det rinner ner och det blir grisigt och kladdigt. Där har vi färdiga resultatet. Det är dags för servering nu då. Amen, åh jäklar! Här glider början in med den hemliga dressingen. 3 stabila pjäser. Jag tänker en för grabbarna som kom hit. Ja, okej, men absolut. Åh, jäklar. Ja, men det här ser magiskt ut. Det är samma grej på allihopa. Ja, precis. Okej. Okay. Men okej, okay, berätta lite. Vad gömmer sig i den här racken? Okej, okay, briochebröd självklart. Ja. Botten, både topp och botten är lite halvt grillade så man får en fin yta. Mm. Så ovanpå det kommer den hemliga dressingen. Yes. Sen salladen som plockar från trädgården, spelar i vatten så blir det extra crispy. Okej. Okay. Sen kommer högrönsfärsen, ungefär 90 grams puckar. Mm. En skiva Ica-ost på varje. Ja. Och man börjar pickla rödlöken som har stått och dragit till sådana dagar, gjorde den här dagen. Okej. Och sen har vi dressingen igen, lite mer dressing så att
Det liksom det kletet trillar ner som extra grisigt. Jag gillar det här. Och sen har vi ytan på brödet, sen har vi ja, toppen. Okej. Okay. Hoppas det smakar. Ja, ja men det ser riktigt nice ut. Alltså det här är en burgare jag nog sen kommer glömma. Nu flyger vi. Kolla på den här racken. Okej. Okay. Mm. Hettan du snackade om. Ja. Det är så jävla perfekt. Den sätter sig bara några sekunder. Ja, exakt. Sen försvinner den av sig själv. Nej, alltså jag vill... Vad är det för dressing? Ja, det är hemligt liksom. Den är hemlig. Jag lovar att det är någon så här jättesimpel grej bara. Vem vet liksom. Nej, den här var jättebra. Den här var grym, jag skojar inte. Det där, nu snackar vi. Alltså det är bra stekyta, det måste jag verkligen säga. Tack. Nej, alltså på jul. Den här var grym. Bra kombinerande smaker. Tack. Väldigt bra. Skönt att höra alltså. Ja. Nej, men jag förstår att folk tipsade om det och sa att du var grym. För det här, du gör det bra. Det är, vad är det för grill? Det är kol? Det är Weber. Weberkol. Weberkol, Master Touch. Exakt, Master Touch. Mm. Snyggt. Tack. Alltså den här var riktigt bra. Nice som fan alltså. Jag ska låta den jäsa in lite i kaggen. Jag kommer ju käka upp hela. Jaja. Det är en självklarhet. Och sen får jag bara lägga en liten recension för mig själv i huvudet liksom. Yes. Jag tänker, jag kör ingen betyg liksom så här i början. Jag tänker att jag sätter den liksom efter jag varit hos alla. Mm. Då sätter jag betyg efter det liksom. Yes. Men jag kan säga så här, du är den första video hem till. Och jag måste ändå säga liksom att du har satt ribban högt upp. Du ska vara nöjd över början. Det är skönt. Absolut. Att höra. Jäklar. Eller kanske Falens bästa början. Eller kanske till och med Dalarnas. Jag vet inte. Hampus äkar min börjarpris då. Det känns bra. Han verkar tycka om den. Men jag var lite rädd över majen först. Men han verkar digga den med hettan. Så vi får se om det går hem hela vägen. Håll i tummarna. Den här burgaren. Jag vet inte vad det är. Alltså den här såsen. Jag vet inte hur han gör den, men den är så jäkla god. Jag vet inte. Det är någon paprika. Okej, hans burgare var alltså på riktigt, den var grym. Smakerna kombinerade så perfekt. Jag vet inte hur han gör det. Alltså jag måste få tag på det receptet. Jag får typ köpa då. Okej. Hans burgare var fett grym. Han levde verkligen upp till sina nivåer. Han gjorde det bra. Shit, det här blir typ svårt att toppa. Jäklar, klassens svärmorsrum. Ja, jo, det förstår jag efter den här jävla såsen du gjorde. Och dina burgare också, de är fan bra alltså. Måste ändå tacka för att jag fick komma hit. Så hur det än går så vill jag ändå... Ja men tack för att jag fick komma hit liksom. Ett sånt här till dig. Jävlar. Legenden, du bjöd oss på Nocco så jag bjöd på lite också. En låda bars, de här är jävligt coola, du kommer digga dem. Så oavsett. Men sen är det ju så här, jag har ett annat pris också. Men jag vet inte liksom om det här kommer gå hem hela vägen. Men där får du till en början. Jag kanske kommer förbi sen ändå och lämna lite grejer. Hoppas. Men tack för grymma burgare. Kung. Okej, du är på väg hem till en grabb här, eller vi har typ kommit fram ut nu. Han vill inte säga sitt namn, jag vet inte varför, lite läskigt. Han skickar iväg oss till en adress och jag vet inte riktigt vart det är, men vad fan är det jag ser? Nej. Kolla, filma här. Det är för fan Sätes mentalsjukhus. Han skickade oss till Sätes mentalsjukhus, även. Det kan man stå och börja där inne. Ja, vi får gå in och ta reda på det. Ska vi göra det? Ska vi. Kör. Han skrev ju Länsvägen 18, Säter. Men vi tänkte ju Säter är ganska stort. Ja men det här är ju den adressen. Som han kommer hit. Jag trodde på riktigt att han skulle skicka oss alltså till hans hem. Ja det tror jag med. Men det... Vi blev skickade till Säter. Vi har ju gjort en övernattning här. När vi var här i typ 12-13 timmar. Jag vet inte hur länge vi var här. Och jag trodde mitt liv var över när vi var här. Jag mådde så dåligt, jag var så rädd. Det här var ju vårt. Ja, vi var ute och prankade. Det var ingen burgare här. Vi checkade igenom cellet. Ingen grill, ingen burgare. Big F. Det gick inget bra det här. F in the chat. Yep. F in the chat. Vi befinner oss i Säter just nu. Vi är på väg hem till Gabriel. Han ska tydligen göra dunderburgare. Alla sätter med dunderburgare, men Gabriel, han var väldigt så här. Heter Gabriel, 18 år gammal och jag är bra på att burgare. Behöver jag säga mer. Det skrev han till mig och jag tänkte bara okej, det här är en jävla konung. Vill du hem till han? Så ja, men nu åkte en bit och jag ser fram emot det här och jag ser nu att vi är faktiskt utanför här. Så vet du vad? Vi hoppar ur bilen och gör vår grej. Nu ska vi in här och kolla vad man går för. Double big tricks. Ja, då är vi framme. Häng med. Här står det ju. Tjena, är det bra eller? Ja, själv då. Ja, det är fint. Är du som är kungen på burgare eller? Ja, vi får väl se då. Tjena, Gabriel, 18 år, bor här i Gustavs. Idag ska jag bjuda Samuel på en smashed burger. Jag tror jag kommer bli jävligt roligt och få se vad han tycker om min burgare. Ja, men jag ser, grillen står ju redo grej. Ja. 2,5 kilo kol här, redo. Yes. Ja, men det är en Weber vi kör på. Mm. Fan vad trevligt. Och vad är det här för racker då? Det är tändergrillen va? Ja, det tänder grejen. Den ser typ farlig ut. Ja, det blir lite nice. Varmt då. Åh, jäklar! Vänta, är det vad jag tror att det är? Psh, det är smash idag. Ja. Okej, det ska bli verkligen intressant. Jag vill inte säga för mycket, men jag är fett taggad. Det är... Ja. Fan, vi är ute på landet här nu. Verkligen. Alltså, det är... har du några hästar och grejer också? Ja, det är väl de här. Precis. Åh, jäklar.
Jag är livrädd för hästar alltså. Jag får inte se när han gör början och så vidare, så jag måste gömma mig. Så jag tycker det här blir perfekt. Jag går in i Sölvebo jail. Jag går in i fängelset liksom och gömmer mig så länge. Åh, jävlar! Ja, jag gömmer mig här då. Så ploppar jag fram när det är dags helt enkelt. Tja! Man stänger här. Alltså, det är läskigt på riktigt. Ja, tja. Då tänkte jag dra igång grillen här då. Först. Ingen tändvätska. Så vi kör med den här. Så det blir värme istället. Nu håller jag i en, ja, vad ska man kalla det för, en slags värmepistol. Och med hjälp av den så ska jag få glöden på grillen. När man kör med den här då så brukar det ta en liten stund i början. När man för att först få lite glöd. Men sen när man väl får lite glöd då brukar det sprida sig ganska snabbt. Strax klara med glöden. Så då ska vi gå in och börja förbereda lite inför början. Vi är klara med glöden och lagt på gjutjärnsplattan. Så nu ska vi gå in och börja förbereda allting. Här har jag förberett 4 stycken 100 grams högrevspuckar. Då har vi ost, bacon, egen picklad rödlök och en sour cream pepper dressing ifrån Max. Samt blir det avokado på. Och så tänker jag bjuda på dricka också. Det här är från Salin Struts, ligger 15 minuter härifrån och de tillverkar dem själva. Börjar med att skära upp avokadon. Får hoppas på att den här mogen. Bröden, en briochebröd. Tycker det är ett luftigt bröd så inte ta över för mycket. Tänker att vi kör 2 skivor bacon så blir det dubbelpuck. Då är det bara att vänta på att grillen ska bli varm nu och sen så börjar vi smasha. Gabriel verkar göra sin grej där så länge så softar jag här på en traktor. Men jag tror Gabriel kan sin grej. Du vet, han sa att han var kung i DM på Instagram och det känns ändå bra. Fråga inte mig vad jag gör här uppe men vi är ändå ute på landet. Måste åka lite traktor liksom. Vi ser. Har vi 200 grader här. Tänker jag att vi kör både lite rapsolja och smör. Salta. Så tänker jag att vi kör nästa puckarna. Den här kan vi vända på igen. Kör vi pepper jack osten. Nu så kör vi lite bacon. Ska köttet få vila till sig lite. Samtidigt så kan vi börja grilla lite bröd. Tar vi med det här in och börjar lägga upp. Kan det rivas? Nej. Okej, okay, hur ska jag hålla då? Du ska hålla under fötterna, typ så. Och hålla typ så. Så? Ja. Åh nej, åh nej, åh nej! Ah! Ah, shit! Varför gjorde han sådär? Varför rymde han? Nej, men ta bort han! Han rev mig. Konungen rev mig. Nu så ska vi börja, ska man säga, sätta ihop börjarna så de blir klara att äta. Kör vi sour cream pepper dressing i botten. På båda. Sen så lägger vi ett lager avokado uppe på. Tänker med 3 skivor. Nu så är det dags för köttet. Har vi 2 stycken puckar. Sen kommer det bacon. Sen så ska vi avsluta med lite picklad rödlök. Tänker att jag inte tar för mycket då picklad rödlök lätt kan ta över smaken. Så. Då har vi locket där. Då har vi börjarna klara. Okej, det här jag ska placera mig och invänta mästerskapet då helt enkelt. Trevligt, jag har haft kul så länge. Jag har spelat pingis, jag har hållit i en höna. Jag har åkt någon traktor. Okej, så jag är bara det. Nu luktar det oförligt. Oj, ja, men tjena hej på den. Okej, och det här är någonting som jag måste ta också då? Ja, precis. Det är närproducerad läsk. 15 okay. minuter härifrån. Ja, 15 minuter därifrån. Ja. Den här ser väldigt trevlig ut. Mm. Jag tar faktiskt en sipp av den här rackan. Ja. Direkt. Här har vi den. Kör då till det här stället. Skål. Åh jävlar, den var trevlig. Den var trevlig. Men vad har vi framför oss här? Briochebröd. Yes. Sour cream pepper. Max dressing i botten. Avokado. Dubbelpuck högrevsfärs. 100 gram styck. Pepper jack ost. 2 skivor bacon. Picklad rödlök. Det här är riktigt nice. Jag måste bara säga att pepper jack osten är fett underskattad, den är riktigt bra. Jag vill nästan säga att den kan vinna över cheddarosten ibland. Men
Jag tar en tugga. Absolut. Kör vi. Den här är bra. Den här är jävligt bra. Avokado. Och du kör smash-variant också såg jag. Nice. Vad tycker du om icke-smashade burgare liksom? Jag tycker det blir för högt eller man ska säga. Ja. Jag tycker med om den här lite. Så man ändå kan ta en tugga av hela. Ja. Börjar den samtidigt, så man får med allting. 100 grams puckare. Ja. Mm. Hur är tanken där? De flesta brukar köra 80 eller 90 gram liksom. Ja, jag vet inte. Man vill ändå få en så den täcker hela och ändå inte att den blir för tunn. Nej, så den kommer ut lite. Nej, så jag klagar inte. Mer kött, mer protein liksom. Ja. Så det är nice till bicken. Jag gillar kombinationen av avokado och rödlöken. Det är riktigt nice liksom. Så det är nice. Men jag kommer nog käka upp den här så. Gör rätt. Jag gör det alltså. Då sitter Samuel och äter min burgare nu. Jag har varit nöjd med resultatet men jag kände att det enda jag tabbade mig lite på det var att jag tycker köttet låg på lite för länge. Jag hade väl haft den lite saftigare inuti. Men jag är helt klart nöjd. Absolut. Ja, men Gabriel han levde upp till det han sa. 18 bast, kung på det han gör. Han gör burgare. Oj, nu är den till här. Tänk att de bara käkar upp mig. Nu är bara tanken, var han bättre än Albin? Nu står han och kollar bara på mig. Bra burgare! Varsågod. Nej, men fan, det här blir svårt. Det här blir jävligt svårt. Men det här var en helt annan typ av burgare. Men jag försöker tänka lite. Ja. Ja, det gör jag. Vad tycker du, hästen? Är Gabriel bra på att börja? Om de är bra, säg ingenting. De är tydligen fett bra. Fan kul att höra. Gabriel, jävligt bra burgare. Tusen tack. Det uppskattas. Jag tänker så här, hur den kommer gå så vill jag ändå tacka för att komma hit och så vidare. Ja. Så ett litet tack från mig till dig. Jag vet inte hur mycket rillar. Nockos och grejer och bars, men där får du mig i alla fall. Jävlar, tack som fan. Ja, inga problem. Jag måste bara kolla, för jag har det en låda jag har öppnat och käkat därifrån. Nej, den här är helt ny. Ja. Factory nu. De här kommer att dyka, de här faktiskt jävla. Har du testat den nu? Ja. Nej, jag tror inte. Nej. Nu har du 24 stycken. Yes. Ja, men grym. Tack så mycket. Tack själv. Nice. All right. Vi är på väg hem till Erik, a.k.a. lokalkändisen här i Borlänge faktiskt nu. Och ja, men det är mycket snack om han, det är de alla. Men Erik ska tydligen vara en lokalkändis. Erik Boström, vi är på väg hem till dig nu. Jag hoppas att du underbörjar det. Ja. En lokalkändis i Borlänge. Låter ändå ganska maxat, om jag ska vara helt ärlig. Yes, tjena. Tjena kungen, är det bra det? Ja, fan. Lokalkändisen? Ja. Ja, det är du. Jag har hört mycket om det. Tack. Ja. Vad är det lokalkändisen? Vad menar du med det? Nej, allmänt känt namn förmodligen. Ja, det är så. Ja. För dina börjar då eller är det bara allmänt liksom? Ja, det var inte. Lever var jag kanske inte början. Nej, vi får väl se. Ja, det blir intressant. Men vi rullar in alltså. Nice. Yes. Tjena, mitt namn är Erik Boström. 18 år, här från Borlänge. Bor här mitt i smeten så att säga. Går på Soltorpsgymnasiet. En av Borlänges bästa skolor skulle jag anse. På fritiden dömer jag hockey. Jag spelar golf. Gillar att laga mat, äta mat, hela sommaren, även vintern. Enkelt hem, välkomna. Ja, men tackar. Jag är inte så mycket som jag förberett och det är väl egentligen bara början. Ja, som jag... ja nej, men det är nice att du inte har förberett för mycket. Det ska man ändå liksom se processen liksom. Kan jag tänka att du ville se lite. Ja, men det är så. Oh, okej, okay. Men här ser jag ju två olika bröd. Jo, precis. Jag gjorde lite experiment igår om brioche eller surdeg. Alltså jag kan ju tycka att surdegen kan ju vara nice ibland när man har kört för mycket brioche liksom. Ja. Nu blir det mycket hets i kommentarsfältet så jag säger att den här är bra. Men på riktigt, de här kan vara nice. Mm. Förutom att det är lite för mycket brödsmak kanske ibland. Ja, nej, men du kör. Vad är det för kött du kör med? Jag köpte också två olika varianter. Var en blandat. Vi körde 70-30 med 20% fett. Och högre, andra. Bringa och... Ja, precis. Och jäklar. Ja, men nu... men det blir blandat då. Blandfärs? Ja. Va? Mm. Skojar du med? Nej. Du driver? Det är det blandfärs på riktigt? Nej, jag körde högreven igår. De smakar ju fantastiskt också. Men... nej, prova på något nytt. Nej, men gör din grej. Det blir... ja, det är... jag tror på det. Men vi kan ju börja med löken. Tänk vi börja med lite karamelliserad lök då. Så tar vi en stekpanna så här. Smäller på med lampor. En nocco kan vara gött då. Och då är det jävligt viktigt att ha gul lök. Så jag tänker vi skalar av där och försöker hacka det på ett bra sätt sen. Det är inte så jävla ofta man hackar lök faktiskt. Men jag försöker göra det bästa av situationen. Försöker vi få fina strimlor på det här hela. Ja, vi har en hel del lök faktiskt. Men det är gott. Så någonting. Tänker vi ta lite olivolja och få ner i pannan. Fuser vi igång den här på medium värme. Kommer det här bli fantastiskt. Ska den få ligga och vila lite så att säga. Men jag tänker vi kan ju börja med dressingen. Majonnäsen.
Jag kommer göra en hemmagjord. Vi kommer använda lite klassisk majonnäs. Vi kommer ha ketchup samt senapen. Så, och även en del sån här som vi ska hacka fint, lite saltgurka. Så det kommer bli fantastiskt. Men jag tänker att vi tar en vanlig skål. Börja med att föra ner lite majonnäs. Och storlek, det varierar ju lite lätt. Jag brukar köra ungefär en sån här klick. Det kommer inte komma så mycket börja. Och det är inte direkt något mått jag använder. Det är lite känsla där bara. Så vi ger mig en klick ketchup. Samma sak gäller med additionssenapen. I med klick. Sen kör vi en sked. Så rör vi om där. Tror vi kan ha i lite mer majonnäs till och med. Så där någonting. Då ska vi ha en liten gurka. Börja med att skala upp den här på mitten. Så någonting. Sen försöker vi lägga långa. Så smalare desto bättre då. Vi ser om vi ska tärna det här. Så tar vi vår majonnäs och för sedan ner här. Sådär. Ska vi ställa in den här kylen. Låta den så att den är kall och fräsch. Löken fräser på lite. Tänker ungefär en matsked. Den kan bli ganska stor i måtten. Men i med en klick. En jäkla klick sådär. Låter vi det stå här ett tag till. Så att du kommer få en fin gyllenbrun färg och bli mjuka. Tycker även att det är viktigt att hålla det fräscht i köket ändå. Där den mellanåt förbereder verktyg som ska användas. Men man vill ändå inte röra om det här för mycket. Man ska gärna låta det stå och vila. Under tiden så skulle vi kunna börja förbereda grill. Och då blir det smash burgers, inte vanliga då. Tänker vi lägger på en plåt på gasolgrillen. Värms upp. Sen bara trycka så blir det kanon. Smäller vi igång lite gasol bara. Ja, ni undrar vad vi har för modell på grillen, ja, så är det en Weber. Och kan ni kolla där också. Har vi lite en favorit, kolgrillen. Men idag blir det gasol. Nu är vi tillbaka till löken här. Börjar få lite färg. Gränsfall till brändhet, men det är lite krispig det hela. Men jag tänker, vi ska inte hålla på och pilla på det för mycket. Lägger upp det sådär. Låg värme, låter det stå. Blir det kanon. Fortsätter med att få upp lite värme. Tar oss lite gammalt skit på det hela. Här uppe tänker vi ska lägga bröden sen. Kan vi ta och smälla på plåten. Lägger den mitt på så här. Då blir väl nästa steg att steka på alltihopa och montera den här i början. Lokalkännelsen, jag är riktigt van att hålla på med. Alltså, om han var seriös med blandfärsen, då är jag rädd. Alltså på riktigt, nötfärsen är längst nere. Blandfärsen, den är under nötfärsen. Sen såg han gick ut till gasolgrillen där och la på ett smash-bord. Liksom. Ska han smasha sin burgare på en gasolgrill. Kan man ens göra det? Ja, det är mycket frågetecken här nu. Ja. Ja, det här blir intressant. Jag vet inte vad jag ska säga. Så jag går härifrån. Burgarna ligger här med redo. Vi har lite ost, lite red hot chili pepper och sen kör vi lite castello och cheddar. Men det blir de här vi kör på idag. Så jag tänker att vi lägger över burgarna. Så tar vi med hela det här. Alltså jag smashade första gången igår. Jag brukar aldrig smasha. Jag hade tänkt på det, men det är gött. Men vi behöver lite smör ut som vi kan lägga på plåten. Få lite kryss på det hela. På plåten då när vi ska smasha så har vi lite botten av smör då. Tycker det blir lite bättre än olja. Men det är väl en smaksak, så är det ju. Ja, vi safear idag med bröden. Så att bättre från vad det då. Kan nästan tänka att Sampe får välja själv. Men jag kan tänka mig att han kommer vilja ha brosch. Han tål ju väldigt bra om det, så vi är en brosch. Så kör jag surdegen, ja. Och med bröden så tänker vi lägga på lite smör på insidan. Sedan trycker vi på så vi får en fin yta. Och lite krispig redan. Det enda grejer är varmt. Då tänker jag att vi börjar med att brassa på burgarna. Ta en klick smör. Det kommer gå ganska fort där. Ta två burgare. Om man inte har några materialverktyg, då får man använda det man har liksom. Det kan vara bra att lägga ner lite smör på den här också så det inte fastnar. Det är bara att trycka. Allt vad man har. Svårt att få dem precis runda när man använder de här, men det är ju ändå smaken vi är ute efter.
Så, första. Trycker vi, trycker vi, trycker vi. Ja, det är sådana här tillfällen man önskar man hade lite bättre att smasha med. Försöka få den så tunna som möjligt ändå. Det är inte lätt. Det ser ut som mackor istället. Brände av med alla hår på fingrarna där. Fortsätter med att använda lite på med salt. Peppar. Det kommer inte bli några runda burrar om man säger så. Jag försöker kolla hur långt färgerna kryper sig upp. Men det är lite tag till på de här innan vi kör en vändning. Tja Samuel. Nej, jag står och grillar till början. Men vi får se. Farsan har ju gjort slut på hälften av köttet så fick ta det jag hade. Mm. Mm. Yes. Ja. Hörs. Nej. Klart Leffe ringer va? Dags för bröd. Häller vi på lite smör. Tycker det underlättar. Helt bra för att få färgen. Få en fin krisp. Tycker vi är allmänt bra där. Lägger vi ner dem. Jag börjar mata på lite av osten. Det är ju relativt små puckar men det är en hel del gram i de här. Så. Tänker bröden börjar, har ju blivit klara nu. Jag har fått en fin färg. Det här blir kanon. Surdegen har ju lite mindre men lite från person till person. Jag vill inte ha någon torra vanliga bröd direkt till påsen kalla. Kan börja leka lite med uppläggen. Börja med dressingen. Ganska rejäl klickar den här. Ska inte vara en tugga som blir utan. Två puckar kommer åka på. Här har vi våran lök. På med ett rejält lass. På med toppen. Här har vi en riktig dirt burger. Andra början. Samma sak. På med dressing i botten. Fiska upp två burgare. Dränkta av ost då. Det blir kanon. Samma med nästa. Och det blev ju lite mindre lök nu men sånt som händer. Ser man ut och så. Pang på. Där. Där har vi det. Går vi in med det här. Se vad chefen säger. Här... Åh jävlar du. Två burgare. Vi har hemmagjord majonnäs i botten. Två puckar. Cheddar cheese på båda. Och sen har vi karamelliserad lök på toppen av båda. That's it. Trevligt. Den här är lite mer dirt burger. Vi har kört brioche. Det är lite mer lök på den där. Surdegg, lite mindre lök. Okej. Okay. Ja, men jag tänker att jag tar ett bett av båda liksom. Eller? Mm. Så får man surdegen. Men denna skillnaden är ju bra egentligen. Ja. Shit, jag kommer bli hur kladdig som helst. Surdegen var inte igår alltså. Den här kommer nog bli... på sin omgång. Okej, okay, men jag hugger in då. Jag tar den här racken. Är det så? Ser vi vad den går för. Det här är ju en kaloribomb kan jag tänka mig. Det man ska inte leva i. Nu kan du ju trycka några när du ska köra din challenge. Ja, just det. Mm. Du har en nocco där om du vill ha. Ja, nej, det är lugnt. Tack ändå. Jag bjuder på den. Ja. Nej, men jag gillar löken då. Och jag gillar dressingen. Nice. Vad är dressingen gjord av? Jag känner lite senap och sådär. Senap, ketchup och sen har vi finhackad... saltgurka, okay. Helt enkelt. Ja, det sen majonnäs. Ja. Och det är blandfärsen alltså? Ja, det är vad man vill att det ska vara. Är det så? Ja. Är det den bästa tycker du? Det är faktiskt första gången jag kör med blandfärs. Jaha. Och jag skulle ha kört med vanlig högrev om inte farsan skulle ha kört börjar igår kväll. Jag blir testkaninen på blandfärsen då, men det är ja. Kul. Ja, men det blir bra. Jag tyckte inte den var så farlig alltså, om man tänker liksom det är blandfärs och sådär. Jag gillar laken och det gjorde du bra. Men jag kör den här racken nu bara för att få lite en... annan variant av typ av bröd. Yes. Och det här känns lite mindre grisig också. Den är lite mindre grisig. Så nu kör vi här. Behöver storlekar på puckarna? 90 gram eller? Ja, ungefär. Ja. Jag köpte paket på 500 här hemma då. Hur gick du att smasha på det? Ja, vi kan ju säga så här, vi håller på att bygga om lite så det är en lutning så all saft åkte ner i hörna. Okej, okay. Men det funkar bra med värmen och så eller? Eller var det dålig värme på den här? Det tog lång tid liksom. Ja. Man får ju experimentera sig lite, men jag vill ändå säga att det funkar ju för de som vill ha hemma och prova på. Vi har aldrig hört någon riktigt göra det här. Nej, men man fick improvisera lite. Jag hörde att smashbör gick hem åt dig. Och, men varför smashar du inte på kolgrillen? Du har ju en Weber kolgrill här. Ja, jag har en Weber gasol också. De har käkat vagykött och blandfärskött på en burgare. Så jag gick härifrån ned hit. Men det är kul, de har varit på båda nivåerna om man säger så. Ska vi helt ärligt så var det ändå lite så överraskad hur bra det smakade trots att det var blandfärs och hur grisigt det där såg ut. I början såg det ju inte jätte
fin ut. Om jag säger så. Och nu är jag bara ärlig. Kanske ingenting jag skulle bara wow, ge mig igen liksom. Men det var kul att testa. Ja. Lokalkändisen. Vilken jävla grabb. Ja, efter alltihopa nu. Efter dramat, efter grillningen. Så tror jag att det gick hem ganska bra ändå. Förbättringsmöjligheter. Kanske jag använt högre köttet som jag tänkte få börja. Men det var tyvärr slut. Så vi får använda blandfärsen. Men jag tror nog att Sampi gillar det långt innan då. Jag kanske inte vill erkänna det, men jag tror det. Ja, jag tror det gick hem. Osten, karamelliserade löken var bra. Brödet fick en bra krisp, så... Jag tror att det var bra, stort sett. Jag tackar som fan för din burgare. Tack själv. Kul att du ville komma förbi. Ja, nej, men tack för, jag vill ändå liksom ge något tack tillbaka nu. Så jag känner att... Jäklar. Jag hoppas du gillar nya Legend. Ja, men du, den här slinker också, den här kistan. Ja, den gör det va? Ja, men kul att höra. Men då kan jag säga att då flyger lite bars med också. Jäklar. De här är goda. Här hade jag tagit den. Oj. Du får den här istället som förmodligen är... Ja, men där har vi. Sprillan sån här. Kanon. Så lite, lite bars, lite nocco. Som tack för besöket liksom. Ja, men det är alla tiders. Alla tiders. My pleasure. Ja, det var kul. Men fan, lokalkändisen, du gjorde det rätt bra då. Ja. Det vill jag ändå säga. Trots att köttet och allt var det. Ja, men. Vad har du till alla som kommer skriva i kommentarsfältet nu? Att fan, blandfärs är en sjuk i huvudet. Är det farsans fel? Ja, det är det faktiskt. Ja. Men om det inte hade varit Sampe som skulle komma förbi så hade jag inte gjort det här alls. Nej, okej. Okay. Jävla kul. Ja, Eriks burgare, det var en jävla kaloribomb. Det var ju smör, det var olja, det var typ 35 ostar. Så ja, jag måste springa av lite så kalorierna försvinner. Så är det ju. Men nu ska vi hem till en grabb som heter Viktor som också bor i Borlänge. Så jag tycker vi rullar lite och kollar vad han har att erbjuda. Häng med. The last one. Tjena, tjena, tjena! Är det Viktor? Det är Viktor. Kung! Välkommen in, välkommen tackar, in. Tackar, tackar, tackar. Det är Viktor, 18 år, bor här i Borlänge. Ja, förhoppningsvis kan vi då få till en fin burgare nu då. Vet väl i alla fall, planen är ju satt i alla fall, så vi får väl hoppas att vi når som vi ska. Då blir det bra i alla fall. Sista koningen här. Ja, är vi taggade på det då? Ja, nu jävlar. Ja, det är jävligt taggad faktiskt. Ja. Grejer uppladdat. Okej, okay, nice. Oh, okej. Okay. Så ja. Det blir tryckaren där då. Mm. Sen har vi grillen här ute. Ja. Det är inte den högsta kvaliteten på en grill kanske, men... Nej, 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 men det var fan... Men så vi, den är ju i alla fall igång här då. Och då, ja, det görs, jag känner värmen. Ja. Och, det är, och jävlar, det är på 250 grader. Nej, jo. Nej, nej, du tittar på Fahrenheit. Det är på 125. Okej, okay, all den right. Den är lite klen, den är lite klen, ja. Men den gör sitt jobb, den gör sitt jobb okay, i alla fall. Okej, all right, all right. Nej, fan vad kul, men vad... Ja, jag tänkte precis fråga vad du ska bjuda på för att börja idag, men jag vill inte veta för mycket. Ja, men jag tänker liksom, jag gömmer mig undan lite, jag ploppar fram när resultatet är framme. Grabben innan, jag är lite rädd att han gett mig, ja, typ maginfluensa eller någonting. Ja, det är... Det var ju nöt, nej, blandfärs och någonting som jag inte nämnde till honom var att jag såg ju lite, ja, rosa färg. Ja, oh, nej, det ska du inte få här, det ska du inte det... få här. Vad är det för kött vi kör här då? Här är det högrev. Här är det högrev. Här fixar vi högrev. Tack, tack och lov. Ja, men det känns ganska bra då. Det vi ska börja med nu då är att ska vi plocka ut allting till grillen. Sen börjar vi med att vi kör så baconen blir gjorda. De blir de färdiga. Vi lägger dem på sidan så länge. Lägger på dem igen sen när vi har osten på. När osten går på burgarna lägger vi på för att få tillbaka värmen i baconen. Sen kör vi på brödet också då så den får det lilla... I början har vi krispigheten. Så jag ska börja med att ta ut det här bara. Kastrullen, den har jag för att på grillen just nu så har jag en stekpanna så jag ska trycka burgaren så att den blir smashed. Jag har väl ingen egen tryckare och då får man lösa med det man har liksom. Så låter vi baconen göra sitt så länge. Så kommer vi tillbaka till det där sen. Sen när baconen är klar kör vi på burgarna så att vi får med fettet. Extra från fettet från baconen och det lilla som finns i köttet. Då. Så baconen är i princip klar. Den är lite, det ska väl vara så att det kommer lite krisp på det men inte för mycket så att det bara är krisp. Det, ja, det ska ju liksom vara lite mer så det ska inte vara fullt bara krisp liksom. Så nu ska vi bara trycka till burgarna här. Så där, extra krydda. Så köttet är lite kryddat redan innan så att det finns redan lite där, men man kan alltid fylla på. Så där. Och där får burgarna köra till sig lite. Kör vi på lite
olja för att få lite extra på burgarna bara. Så där får de lite extra att köra på när de väl är i, så att det blir lite mera, och försöka få till lite mer yta på dem så att säga. Och sen gör jag det likadant, så vi kör lite och får på lite olja på bröden också för att få till lite mer frasighet på bröden också, som ska hjälpa till med det då, än att den bara ligger på. Man kan få en yta på det också, men jag kan tycka att det blir, kan bli godare ibland när du får till lite, det är väl lite mer fett att hålla på så där då, men det kan bli riktigt fint alltså. Nu tar jag bara fram och fixar ordning. Så här har vi en vanlig mayo och som kommer ligga med, och tillsammans med den så kommer vi ha en picklad rödlök, och sen kommer vi ha lite, nu blev det lite billigare, men en barbecue sås till den då. Så det är där vi kommer ha början bestå, va? Ja, jag kan säga att konungen står där, han gör sina burgare. Han ska snart flippa på dem, säger jag till och med. Han brukar kunna sin grej, alltså han har förberett väldigt bra. Jag ser en barbecue sås, det är väldigt kul att se. Det har vi inte sett tidigare i det här avsnittet. I det här avsnittet. Vi såg ju en person vi var med oss i förra gången, vilket var väldigt kul att se, för barbecuesåsen tycker jag är underskattad. Den gör sitt, den är bra. Men ja, det ska bli väldigt intressant. Och ja, men jag tror han verkar kunna sin grej. Jag vet inte om han ska... Han verkar också köra någon sån här smash-variant på gasolen. Är det någon grej här i Borlänge? För jag har aldrig sett det tidigare. Smashar gör man väl på gjutjärnet på kolgrillen. Av det jag sett hört. Men jag vet inte. Kanske någonting man borde testa. Nej, jag tror han. Oh ja, nu flippas det. Nu flippas det. Nu måste vi byta. Ja, det är fan bra. Den här ytan är bra. Den är bra. Den är bra. Så vi jobbar insidan så att man så att vi får till det där krispet, men vi fortfarande har studsen, mjukheten från ovan liksom, så att det blir riktigt nice. Det är bara, jag ska lite till där då. Sen. Så där. Har vi bröden klara. Vänta lite med att lägga på majon och pickla rödlöken och allting så att det läggs på närmare när osten. När osten och baconen ligger här så lägger vi på majon och allting så att det inte blir att dra in för mycket så att det blir alldeles sladdrigt liksom. Så vi försöker väl hålla ytan och det svalna lite och sådär. Så nu drar vi på osten på burgarna och samtidigt får baconen ta på sig sin värme igen så att den inte är alldeles kall, för det är inte gott att ha kanske knaprig men kall bacon, så vi kör på så där. Sen tar vi och drar på baconen bara här uppe på för att få värmen så där, och så ska det få det sista göras nu då. Så är det bara att vänta på osten smälter, och sen nu drar vi, kan vi dra på det här, så drar vi på majon här i botten. Sen kör vi picklade rödlöken och den kör vi då med majon så att majon drar åt sig lite så att det inte blir att smaka allt för mycket. För man vill inte att det smakar för mycket, men du vill inte ha det för lite heller, va. Barbecuen här. Så där ska vi se, där har vi det. Då ska vi bara lägga över allt här på sidan. Så där. Kör vi. Så där, bacon. Så vi kliver ner, klippt ner den här lite så att den inte blir alldeles för stor och bara hänger utöver burgaren, utan den försöker stanna kvar på burgaren. Så för att få lite mer smak på det här baconen så drar vi på lite till med barbecuesåsen här. Så där. Sen kör vi på locket. Så ställer den i mitten och där har vi burgaren klar. Ja men jäklar, men titta på det där. Nej men satan du. Sen finns det ju om du vill dela upp burgaren eller om du bara kör. Men ja, på burgaren då. Mm. Så vi har brödet, har jag haft på lite olivolja på för att få till lite mer krispighet på ytan på insidan. Just det. Det är
vanlig mayo som ligger i botten tillsammans med picklad rödlök. Ja. Så det har vi den där för att få bort, annars kan, den picklad rödlöken kan ju bli lite för mycket liksom. För mycket liksom. Ah, ja. Så jag försöker hålla den lite men inte bli för lite eller. Sen kör vi en dubbelpuck. Hur många gram är puckarna på då? Puckarna ligger på 100 gram var. Okej. Okay. Och på dem har vi en, har vi på bacon som ligger tillsammans med barbecuesåsen. Det känner jag. Ja. Mm. Så barbecuesåsen ska ligga på baconen för att få till det lilla extra på baconen där. Okej, okay, nice. Och vad är det i toppen då på brödet? Är det någon dressing där? Där, nej. Förutom barbecuesåsen är det ingenting annat. Okej, okay, men jag kör en sån här slice i mitten. Jag kör så. Det här låter, ser gott ut och luktar väldigt gott, det kan jag säga. Kolla på det här. Det här skojar man inte bort. Fan, du gjorde det bra. Det var typ, du gjorde det på typ 10 minuter typ. Ja. Det gick fett snabbt. Bra saft. Det är högre än vi jobbar med här också. Fan, det gillar jag. Ja, bra. Härligt. Ja, jag är bra. Fan, jag gillar barbecuen alltså. Den är, det är inte så många som använder den. Nej. Den kommer inte in så ofta. Det är första gången faktiskt. Jag har varit hos tränare ju. Ja. Ingen annan kört barbecue. Nej. Tycker, är det ICA-osten när vi... Det är en ICA-ost på den. Snyggt, snyggt. Ja, men den går alltid hem. Hur många baconskivor? Jag tog 2 stycken som jag klippt upp till 4 bitar ungefär. Mm. Okej, okay, nice. Så jag klippte upp dem så de inte blir för långa så de bara hänger ut över början typ. Så att det ligger mer på början så du får med dig liksom. Mm. Än att du tar en tugga och så är allt baconen borta liksom. Mm. Jag gillar den här. Alltså verkligen. Den är inte avslöjad för mycket men... Den var ju mycket högre än Erik. Ja, ja. Ja, det är så. Ja, tack. Men fan, jag tänker att jag funderar lite på hur vi ska lägga upp det här. För nu har det varit väldigt svårt här. Jo, men det var bra. Det var bra. Ska jag vara helt ärlig. Det vart lite för mycket grejer på en hamburgare. Man ska inte ha över det mycket grejer för då smakar det för mycket. Det är för mycket olika smaker. Det var mayo, det var picklad rödlök, det var barbecuesåsen. Sen var det osten och det var 100 grams pucker. Vilket jag kan tycka är lite för mycket. Det var lite för mycket ingredienser på början. Ska inte ljuga, men den var fortfarande väldigt, väldigt god. Det var ingen dålig början någonstans. Den var riktigt bra, men jag hade jättegärna velat att man skulle typ kanske skippa majon helt. Eller typ skippa picklade rödlöken, skippa baconet kunde han ha gjort. Jag vet inte, bara, det får inte bli för mycket grejer på en början, tycker jag i alla fall. Sampe har käkat början nu och det lilla jag fick höra, han ville ju inte säga så mycket, men det lilla jag hörde så... Han var nöjd och jag var faktiskt nöjd själv. Jag kände att ytan blev väldigt bra, osten blev fint smält, baconen blev... bra tillgjord. Jag tyckte inte att den var väl kanske lite mörk, så det var det enda jag kunde ha gjort, men jag tyckte ändå att det vart liksom bra. Den såg bra ut. Jag är faktiskt nöjd med resultatet, väldigt nöjd faktiskt. Så efter att ha varit hemma hos alla och käkat deras burgare så var det dags att ranka de här, vilken som var 4, 3, 2 och 1. Alla gjorde det väldigt bra. Det var väldigt kul att testa på alla burgare. Det var väldigt olika typer av burgare, så det var väldigt intressant att se det. Men efter lite funderingar och lite tankar, lite aromkaraktärer som flög fram där, så kom jag till ett slutresultat. Och det såg ut så här. Ja, vi befinner oss utanför Erik. Jag tänkte lämna över ett pris till honom här. 500 kronor på Savory Store också. Han kom tyvärr på 4:e plats, men Erik, om du ser och hör mig, för han är inte hemma. Vi har knackat på, vi har gått runt där och allt möjligt. Erik, du sa till mig att du ska vara hemma hela dagen idag, fram till typ 22:00 ikväll. Klockan är typ 2 på dagen nu. Erik, du är inte hemma. Jag knackar på allt möjligt. Du har vunnit 500 kronor på Savory Store som jag precis nämnde. Stort grattis i det. Tyvärr kom du på en 4:e plats, men det är inte så illa. Det är ändå 3 platser från 1:a, så det är inte så jävla konstigt. Bra gjort med din blandfärs. Den gjorde ju sitt om man säger så. Kaggen börjar bubbla lite. Jag lägger den här. Jag tänker att jag gör... Det är så. Så när du kommer hem Erik, om du kollar på den här videon och inte har hittat den än, den ligger där utanför din dörr. Om du inte har hittat den, ja, då har väl någon förmodligen tagit den av dig. 500 kronor är presentkort på Savory Store, stort tack för det. Dubbel upp, Erik, kungar du. Jäkligt bra burgare. Tack. Det ska du verkligen ha. Den här grabben kan jag burgare, det vill jag verkligen säga. Så tusen tack för att jag kom hit. Och nu är det så att nu har jag lagt upp ett litet poängsystem här i mitt huvud. Det är så. Jag har försökt lägga en så schysst rankning som möjligt. Uh-huh. Och ja, jag vill ändå säga att du gjorde det jäkligt bra. Yes. Det gjorde du. Jag vill ändå säga en stor andra plats. Ja, det är så. Ja, men det, ja, det tar jag. Lite tackpriser för att vi fick komma hit. Bara det. Och sen vill jag ändå ge dig, ja, men alltså, ett pris helt enkelt. Nu är det väldigt stökigt här, så nu... shit. Vi har ett flak Nocco, nya legend. Och lite double bite bar. Tack. Här har vi
sponsrat av Savory Store, om du känner till det. Ja, ja. Så där kan man köpa lite kläder, second hand kläder. Sveriges yes. fräschaste second hand, så länk i beskrivningen. Så då har ett presentkort på 500 kronor. Tack så jättemycket. Tack själv, tusen tack för att komma hit, det uppskattas. Och hoppas det är okej. Ja, det är riktigt bra. Ja, men hur kände du? Alltså... Alltså, jag kände väl nöjd, det var väl, baconet tyckte jag var lite svart. Ja, men, det kände jag faktiskt lite. Ja, jo, för jag kände att den blev lite förbränd. Ja. Men jag tyckte att annars är jag fan nöjd. Ja, du är fett bra. Fett nöjd. Tack så mycket. Vi mötte upp Gabriel här på en fotbollsplan, mitt ute ingenstans. Hur känns det? Är det bra? Bra. Vad tror du att vi hamnar någonstans? Det är fyra perser du går hem till. Fyra? Andra plats kanske. Andra plats? Tre. Det stämmer. Men ja. Alltså, det var väldigt svårt. Det var väldigt, väldigt svårt. Ja. Men jag tycker bra krigat. En stark tre. Jag vill nästan sätta dig på andra plats. Men det är så här, det går inte riktigt. Men du får ett pris. Nu är det så att jag tar bort lappen där. Men det du har fått är en check på 500 kronor på Savory Store. Vet du vad det är på hemsida? Nej. Det där var inte nice. En hemsida för kläder. Du kan köpa det så här, Sveriges fräschaste second hand kläder. Shout out to Savory Store, länk i beskrivningen. Så du har en rabattkod på 500 kronor så kan handla vad du vill, 500 spänn. Så jag skickar den till dig. Han får den här på luren helt enkelt. Fan, vart du besviken nu? Nej. Säkert? Ja, det är lugnt. Ja, men jävligt coola briller ändå. Tack. Ja. Varsågod. Vi har tagit oss till Dalahästen där vi börjar och det här vi slutar. Nej, jag börjar inte. Jag tog en bild i Instagram här bara, by the way. In och likea. Vi står här med Albin. Albin, jag kan säga så här. Din dressing gick hem hela vägen till ett första pris. Stort, stort, stort grattis. Riktigt, riktigt bra börjare. Jag måste bara säga det. Alltså, dressingen var helt sjuk. Det du har vunnit är ett presentkort på Savory Store på 2000 kronor. Jävlar. Känner du till Savory Store? Ja, du har sett det. Så där kan du handla lite kläder för 2000 kronor. Tack så fan. Sen fick du lite pris innan också. Så jag hoppas att det räcker gott och väl. Jajamän, tack så jävla mycket. Tack själv och tusen tack för att jag fick käka dina burgare en gång. Och jag kan säga så att jag den här grabben kanske... Är det Dalarnas bästa burgare kanske? Ja, du avgör. Ja, men i alla fall i Falun vill jag ändå säga och Borlänge, för det är där vi varit. Nej, men vad mer ska vi säga? Vi får väl typ tacka och säga adjö för det här avsnittet. Och skriv vilket län jag ska dra till nästa gång. Vart är Sveriges bästa hamburgare någonstans? Jag vet inte riktigt. Kanske de är här. Kanske. Kanske. Ha det bra allihopa. Tjena, tjena.